Det här är Vakna med The Voice. Live i kanal 5 och på radion. Vi börjar med några riktiga veteraner i kändisvärlden. Keanu Reeves och Charlize Theron. Är de kanske ett par? Mm, de har varit vänner väldigt länge. Eller vänner med vissa fördelar. Okej. Okay. Sägs det. Vad menar du att de har legat då? Liggkompisar? Ja, de är väl KK helt enkelt. Ja, ja. Om vi då, om vi ska friends vara så grova. With benefits. Ja, jag försökte vara lite försiktig där, men ja. För hon, de har som sagt varit vänner väldigt länge. Och hon har ju nyligen adopterat en son. Och då har Keanu då tagit någon form av så här styrpapparoll. Och klivit in och så. Så att det ryktas om att dessa känslor nu har utvecklats ytterligare. Aha. Och det är ju bra, för att ni kanske inte vet det här och folk kanske inte minns det. Men hans förra tjej, tror man väl då, han har inte haft någon seriös sen dess. Hon dog i en bilolycka. Oh, tragiskt. Och hon var gravid med hans barn. Nej, men herregud. Det är så sorgligt. Och sen dess har det varit lite sisådär i kärlekslivet. Två väldigt vackra människor kan vi konstatera. Ja. Kan ha hittat varandra. Ja, och det, vi hoppas väl på det. Lite kärlek, det kan vi bjuda på. Absolut. Det är aldrig fel. Och Gwyneth Paltrow. Hon är ju känd för att vara väldigt miljömedveten och bryr sig mycket om natur och miljö. Och då kan man tycka att det var väldigt konstigt vad som hände här om veckan. Hon var nämligen på en jättekändisfest. Stella McCartney och Paul McCartney hade någon slags släpp. Och efter den här festen så skulle alla gå vidare till en restaurang som låg 100 meter bort. Och de flesta gick ju. Förutom Gwyneth som tog limousinen i hela 10 sekunder den här vägen. Såklart att de gjorde. Och hon säger då att det handlade om säkerhetsskäl. Hennes man var ju på samma fest och han gick ju. Han gick ju. Tillsammans med de här andra inte så viktiga då, som inte behöver så mycket skydd då kanske. Orlando Bloom, Miranda Kerr, Jane Fonda, sådana människor. Så att, de gick gladligen. Ja. Bara en parentes, jag var ju host för Nordic Music Awards som gick i Köpenhamn för några år sedan, precis när Coldplay hade slagit igenom, och de var ju liksom the big shit den kvällen. Det var bara det att jag hade inte så järnkoll på Coldplay just då, så jag brydde mig inte om dem. Så jag passerade dem under genrepet på scenen med Chris Martin i spetsen, och jag så här, bryr mig inte ens om att ta en bild, jag ber inte om en autograf, ingenting. Alltså förstår du, de är ju liksom the shit nu för tiden, och där gick jag dum och omedveten veten om vad det var för jävla superstjärna. Ja, men det är så det är. Alla är ju bara... Man är så pucko, va? Alla är barn i början. Ja, så är det. Det är därför det är viktigt med research, vet du. Ja, jag vet. Mm. Ja. Jag kan parentes. Lära dig lite ett och annat om research. Ja. Vi kan ta det sen. Tack. Vi pratade igår om Simon Cowell. Ja. Och jag har luskat reda på ännu mer om denna lite udda man, får man väl säga. Mm. Det kommer komma ut en självbiografi som heter Sweet Revenge, The Intimate Life of Simon Cowell. Och där avslöjas då hans lite mer... Ja, udda företagaren, till exempel att han beställer in fräscha blommor då till hans hus för 30 000 i veckan. Wow. Och han använder bara svart toapapper. Och då ser man ju inte hur mycket man ska torka till liksom. Så men det kanske är det som är meningen. Han kanske är känslig. Han kanske inte vill se. Det här är Vakna med The Voice. Live i kanal 5 och på radion.